Kära bröder, då har ännu ett år förflutit där vi i förbundet Frihetsbröderna återgått till vår normala verksamhet efter flera år med restriktioner. Med glädje ser jag att många bröder har hittat tillbaka till våra månadsmöten och nya medlemmar har välkomnats in under året. Vi skänker också en tanke till både våra sjuka och bortgångna bröder. Jag ser fram emot ett 2023 där vi tar nya tag och hoppas se ännu fler av er på våra möten. Och glöm inte även våra andra evenemang som vi har under året. Jag tänker då på Silverkannan eller besök vid graven i Stockholm. Vår årliga båtutflykt till Hasselö och samling vid vår sten på Nya kyrkogården vid Alla helgons dag som exempel. Som avslutningsvis så vill styrelsen och jag personligen önska alla bröder en god jul och ett gott nytt år och ett stort tack för det gångna året.